Åh, hejsan! Hallå! Hej, hej! Nu är vi igång igen och nu är det en ny snapshot. Nu är det 13W41B. Precis. Och det har ju kommit färgat glas. Som vi ska göra någonting fint av. Ja. Vad tycker ni om färgat glas? Jag vet inte riktigt vad man ska ha det till. Alltså. Man ska ha typ färgat glas i golvet eller någonting, och så lampor under som blinkar lite fint. Ja, kan ju vara, om man gör en kyrka kan jag tänka mig och gör såna fina fönster, men eller bilar. Ja. Ja, mer färg är alltid kul när man gör parkour. Ja. Det kan vara kul i, om man gör tivoli kanske. Ja, absolut. Men ja. Har vi någon glas? Ja, vi har ju... Paints har vi, ja. 7 glas. Kan man färga paneler direkt? Nej, du måste göra glas först. Vad jobbigt. Har vi sånt? Jag färgar lapis. Det ska man ju kunna. Men bra, så tog jag bara en glas. Men jag behöver fler. 8 ska jag ju ha. Gräva lite sand va. Ja, det fanns i lådan här. Ja, jag sticker och gräver lite till. Ja, och idag är det söndag kväll när vi spelar in detta. Ja. Har helgen varit bra? Tillräckligt. Ja, det har den väl. Som alla andra helger ungefär. Sitter inne och spelar dygnet runt. Nästan så. Det är ju bra. Ja. Kolla lite fotboll har man gjort. Sverige spelade i fredags. Annars har inte hänt så mycket. Hur gick det då? Jag som inte tittar så mycket på fotboll. Sverige vann. Ooh. Efter mycket om och men. Vad bra då. Ja. Zombien är jättekonstig för mig här. Han går på ett så lustigt sätt. Ja, jag tycker det gör ni med för mig. Här utanför, jag är... Han går nog... Jo, han går exakt så. Du gör likadant. Jaja. Ja, jag tycker också ni går lite. Måste vara snapshot, eller? Ni går diagonalt, tror jag. Så. Ja, det känns som att huvudet är bakom. Alltså, man rör inte kroppen, utan man rör bara huvudet. Man får. Ja, ni ser... Jo, då. Det är jättekonstigt. Skumt. Det är exorcister hela bunten, alltså. Ja. Nu har jag gjort blått glas, om någon vill göra något med det. Ja, vad ska vi lägga? Vi kan lägga det som en fin entré, så här. Istället för grus. Med glowstone under. Mm. Ja just, vi måste ha en fortune pick. Det har vi inte än va? Nej just det. Det har vi inte. Vi ska ju, vi har ju samlat massa diamantblock hade jag för mig. Ja, ja det har vi. Diamond ore. Jag har 5 levlar kvar tills jag kan enchanta. Aha. Ooh. Jag är level 8 alltså. Undrar vad det heter stained glass? Smutsigt fönster. Och vad heter det på svenska? Är det inte... Vad heter det? Färgat. Tinted windows är det på engelska. Jaha. Det heter... Vi har ju lite... vete och skörda, såg jag. Mm. Alla mobsen är helt galna. Mm. Mobsen springer. OMG. Det är som att de är lite i navla alltihop. Det är som att de springer snett av tre ögon. Fan, va?
vetningen på nu. Det är väl bra. Ja. Kan man baka bröd. Just det, har vi kvar våra hästar? Det har vi. Ja, har bara två hästar som står här. Jag vet inte, har vi två? Ja. Då blir jag med min här för mig, om jag inte minns fel. Då kan vi mata dem, så får du en häst av oss. Jag minns inte alls hur det var faktiskt. Har vi morötter? Ja, det har vi. Fast allting är ute på vårt farmland. Om du ger mig en morot så ska vi se. Ska du para dem? Mm. Två morötter behöver jag tunna. Ja, här ber de ändå. Om jag kommer på att de behöver två för att para. Ja. Du tänker så. Ja, du vet, de, jag tror inte de vill dela med sig av sin enda morot. Nej, jag tror inte det heller. Haha. Nej, det tog slut. Jag har. Så det räcker och blir över. Det låter bra. Ska vi se vad det blir för fin häst av de här då. Guldmorötterna. Ner får du och där får du. Alltså, jag är... Vad vet vi har? Det vart en brun häst. En brun häst? Mm. Det är så här då. Har den fläckar som är på ryggen eller? Jag ser inte. Med tanke på att min har det så. Ja, den har det. Jävlar. Tycker de är så fula. Smart då. Ja. Du. Vet man när 1.7 släpps? Nej. Vet inte jag i alla fall. Nej, jag har ingen aning. Det är väl när det är klart. Åh, vi borde bygga ett riktigt kistrum. Jag blir förvirrad av det här. Ja. Vi har ju gott om space under huset. Ja, det har vi ju. Just det, jag skulle ju bygga en XP-farm. Ja, just det. Det höll ju du på med. Ja. Måste tänka vart den låg också. Har du en trän ut i vattnet någonstans? Ja, den var ju västerut, vet jag. Jag tog några... Ja, jag får ju göra det. Måste jag tänka. Nu behöver jag ju kobben. Sen behöver man ju bara i stort sett tills man får en fortune pickaxe. Ja. Den är ute och jagar kvarts. Ja. Och så levlar man på det. Ja. Men sen vill man ju gärna en chanta. Nej. Nej, det var inget. Va? Jag gillar XP-farmen då bara. Tycker det är mysigt att döda saker alltså. Ja, det är det. Ja, vart är ni då? Jag försöker skaffa de här sista bäddarna. Mm-hmm. Jag ska ut till XP-farmen. Eller ut till Stenhögen som just nu är. Stenhög? Vart har du den då? Jag ska hitta den, sen kan jag berätta. Ja. Nej, det gör jag. Det får slå sönder så. Kanske ska göra ett stall också till våra hästar. Kan vi använda lite färgat glas till? Ja. Bara för att man kan. Bara för att. Bara för att. Ja. Ja, ni, vad ni hittar på i helgen då? Bus. Jag har hållit på och jag ska flytta till hus. Och
Ja, och min flickvän har höll på hela helgen och röjt i trädgården där. Mm. Så man är helt fysiskt slut just nu egentligen. Mycket att göra, eller? Ja, gud ja. Det är en jättestor tomt och den har inte bott någon där på ganska länge. Så det har varit helt igen vildvuxet. Mm. Oj, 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 oj. Ja, så det är mycket att göra. Ja, det låter jobbigt. Mm-hmm. Min sagt. Multer då, vad har du hittat på? Jag? Ja, vad har jag hittat på för bus? Vad har jag inte hittat på? Är det lättare då? Mördat någon hoppas jag inte. Nej, det vet man aldrig. Har du inte? Det är det som är 2013, man måste ju döda minst en. Annars är man en riktig noob. Ja, men vad tror jag ska hitta på GameX? Ah, det är där du ska slå till. Det är där jag slår till. Den är offret. Ja, det vet jag när jag är där. Så långt har du inte planerat alltså. Nej. Så vi får läsa på Aftonbladet sen om rubriker om att mord på spelmässa. Ja. En person dog, ingen skadades. Inga misstänkta. Nej. Kan vara ett självmord. Får du klä ut det till sån här Assassin's Creed också, cosplay. Absolut. Kör det ju bara en vecka efter Halloween. Ja. Tror jag. Men inte Halloween ännu nästa vecka. Ja, det är väl lite olika det där. Ja. La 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 la. Dört. Precis. Skulle jag faktiskt kunna ta lite wood där. Mm. Och vad har du gjort i helgen då? Jag har sovit. Nej, men jag har partajat lite. Oj, oj. Spelat lite. Tagit det lugnt lite. Lite av varje alltså. Ja. Vad gött. Ja. Haft en helt normal helg. Ungefär. Fast partaja händer inte så ofta längre. Jaså? Alltså. Nej, det var ett tag sedan nu. Kände man direkt när man hade dragit några stycken. Det är roligt. Det är rätt sällskap och allt. Ja då. Titta på fotboll och dricka lite öl. Det är fint. Ja. Det är härligt. Ja. Ja, vad ska vi ha för projekt mer här då? Ja, du. Ett stall till hästarna, så kan vi väl ha någon lite finare kohage kanske. Ja. Lite större kohage. Vi skulle ju kunna bygga ut våran tomt en hel del, för det är ju ganska platt här utanför. Mm, det är det. Vi skulle kunna bygga en hel by här om vi vill. Men, satsa på det. Ja, vi pratade ju om att vi skulle flytta
flytta hela skiten till någon ny biom? Ja. Det är ju rätt långt dit alltså. Jo, det är ju så. Kommer ta massor med avsnitt för att bara ta sig dit. Man behöver inte spela in hela resan. Fast folk tycker om att skratta åt när vi failar så hårt. När hästarna dör för oss. Ja, de dör ju konstant. Fastnar i träd och grejer. Jävla ja, aj, aj, aj. Just det, Hallis häst. Den kan knappt hoppa. Ja, just det. Det är en sån dålig häst. Han knäckt bena. Han har ju typ det. Måste ju ha någonting att göra med ravinsökandet med den där hästen alltså. Han var nere på raviner. Ja då, hur många? 2-3 stycken tror jag. Han gillar raviner. Ja, verkar så. Skulle vi inte flytta till en? Ja, vi flyttar till en ravin. Inget kan gå fel. Jo, allt. Ja, sådär, ja. Zombie. Hur går det med levlandet där nere? Snart 30. Okay. Det är bra. Jag är i 11. Mm. Jag tänkte lysa upp lite här runt huset så vi inte har så mycket fiender. Det är rätt skönt. Slippa ha springa ut och döda en massa creepers varje dag liksom. Man vaknar. Oj, det här glömde jag visst. Sen får vi nya hål då varje dag. Mm. Ja, precis. Det är inte bra. Nej, det är det inte. Nu ska vi se, nu har jag inte gjort det där. Så, sådär. Lite kol på det. Så. Det skulle vara gott. Gott med kol. Ja, självklart. Kola. Kola. Coca-Cola. Coca-Cola. Reklam. Ja, vi får censurera bort det där sen. Men oj, det går jag och tänker och fantiserar och träffar på spindlar. Jag glömmer bort att jag inte är creative ibland. Mm. Det är för mycket, det är inte bra för dig. Här kommer det en creeper! Spring där gubbjärn. Han kommer höra smällen hit bort. Säker. Men, jaha. Hej du spindel. Så. Sådär. Ja, nu får jag vänta lite mer med. Brukar du inte slå på mobsen ibland när du är creative? Ja, det händer väl, men... Jag tycker de är så fina. Jaha. Så jättesöt och så. Ja. Jaha, har du får achievement nu då, Hallis? Ja, det var så krafta grejer. Jag vill bara fuska här borta. Just det. 1.7, då kommer det spammas i chatten. Alla gör sitt första crafting table. Ja. Oj, oj, oj. Kul om man har en server med 2000 pers på. Eller 3000. Ja, men hur många aktiva är det? Ja. Det är det där. Någon... 20 pers kanske. Ja, typ. Och varje gång någon ny spelare går in och gör en sån där. Och varje gång de öppnar sitt inventory första gången. Ja, just det. Det är med.
hugger träd första gången. Det är mycket snarare i början. Vad är det? Oj. Fast det kom inte upp för mig när jag spelade på 1.6. Kanske inte resettades då. Nej, det kanske inte gör så. Ah! Men jag har för mig att det där, det kom ju i 1. Nej, vänta, hade du alla achievements i 1.6? Ja, jag tror det. Det var alla utom end-grejen. Den fick jag ju när vi dödade draken. Ja. När alla varit så arga på oss. Ja, herregud. Jäkla snack om det där. Ja, det var ju det. Ja, ajabaja. Ja, då gick och dödade draken och det var inget fel med det. Han var inte tillräckligt tuff. Får jag en tuffare drake. Sen hade vi planerat det ganska länge. Ja. Det är klart. Väl planerad. Absolut. Vi sa ju det. Vi samlas vid spån. Och sen kutar vi bara med massa grejer. Så drar vi draken. Sen hittar vi någonstans att bo. Mycket avancerad plan. Och vi tappar en man. Vi tappar en också. För hon skulle sova. Ja. Oj då. Svek oss. Ja. Jäken. Det var ju snällt. Ja, det är hemskt. Ingen aning om vart det är någonstans. Alltså. Har inte? Tappat bort mig helt. Jag har 30 det får du inte lätta. Göra. Bara gräver mig upp. Och inget svärd heller, så det... Har du inte? Nej, det gick sönder nyss. Ja. Och så regnar det. Creeper! Regn! Vi ser det regna, vi ser det regna. Tråkigt, hurra. Mysigt med lite regn. Det borde ju fixa så man kan stänga av det. Ja, det är inte fine. Ska jag stänga av ljudet eller vad? Ja, men... Det är en förbättring. Ja, det är ja, man skulle kunna bygga någon form av typ bygg, eller ja, något i spelet som man kan använda för att stänga av regnet. Typ ett altare som man ber till solguden eller något sånt där. Man får offra en get, eller get. Eller en gris eller något till solguden, så blir det sol. Så det blir religiöst det här spelet också. Ja, då är det bara sluta spela. Kommer skapa sekter och grejer på servrar liksom. Man kan ju skriva böcker, så då kan man skriva biblar. Då blir ju kyrkor användbara i alla fall. Ja, precis. Och jävlar om man inte kommer på söndagsbönen. På nattvarden. Då äter man en sån här fisk. Smakar ungefär likadant. Det är lika i dag. Regn och natt. Vad bra. Ja. Ja, men vet vad man kan göra. Uppe på typ i 256 eller 255 så bygger man en stor jävla kobbelstenplatta som skyddar från regnet. Regnet kommer där uppifrån. Oj, jag är mitt ute i snön här och härjar. Pulsar fram i 2 meter snö. Se vad hemåt var. Det var väl minus 160 här framme. Då är det utåt.
Ja. Ja. Se, tjej. Ja, på helvete. Gud vad det snöar i Icebanks. Snöar det? Ja. Och så regnar det i Taiga sen. Ja, just det. Det är ju så. Det är så det ligger till. Åh, oh, vad jag stör mig på regnljudet. Stäng av det då. Ja, just det. Det kan man ju göra, dumme. Nu så. Kör vi Snapchat. Weather. Halli sa ju det för en stund sen. Ja, jag satt och dagdrömde då. Jaha. Jag förstår. Du tänkte på hästar och creepers och... Ja. Han är så gullig när han sover. Oj, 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 oj. Creepers. Ja. Ja. Om de skulle sova någon gång alltså. Ja. Det är ju valfritt. Valfritt att sova. Det borde inte vara. Nu ser jag vårat hus. Åh, vilken vacker syn. Heller. Ja. Ja. Björk. Vadå? Björk. Ska jag ner en tjanta? Du tänker den. Ja, du är ju 30. Jajamän. Det låter bra. Lycka till då. Kan behövas. Får du inte rätt nu så dödar vi dig. Bara så du vet. Kan ju försöka. Kanske ska jag en tjanta ett svärd istället. Alltså. Kom igen nu då, Fortune. Fortune. Nej. Nej, vad fick du? En Unbreaking 3 och Efficiency 4. Ja, det är inte allt för illa. Nej, jag vill ha Fortune. Just nu är allting illa. Det var illa. Åh, där är det sånt där. Det såg nästan ut som is först. Det här blåa glaset där. Jag tänkte, vad fan är det här för något? Vi har väl en Silk Touch pickaxe? Det har vi. Ja. Dock är nästan trasig. Jaså? Eller? Jo, jag har den på mig. Jaha. Vad bra, vad bra. Ja, ja. Ja, men vi skulle kunna säga så länge. Det här blev ett litet lamt avsnitt. Ja, vi höll på att förbereda lite. Så. Det blir nog mer skoj nästa gång vi ses. Så vi säger väl hej då. Hej, hej. Hej, hej. Hej då.